Hej och välkomna tillbaka till SolidEngineer och vår orienterande grundkurs i hur man använder SolidWorks Simulation. Den här gången ska vi prata om hur man sätter upp en enskild part. Förra veckan pratade vi om elementmodellen och hur den påverkar våra resultat. Och idag ska vi titta på, som sagt, hur man spänner fast en geometri i SolidWorks Simulation. Geometrin vi ska använda är det här gula handtaget. Och som ni ser så sitter det naturligtvis i en sammanställning. Vi ska lyfta ut ur sammanställningen och försöka spänna fast den på ett sånt sätt så att den sitter fast och rör sig som om den satt i sammanställningen. Här är handtaget uttaget ur sammanställningen och vi ser att det är då hålen som kommer att vara föremål för hur vi sätter fast den, och vi kommer då att belasta den såklart i den på det övre lite kraftigare delen, det som där handen kommer att trycka till. Vi har sagt flera gånger under de här tillfällena att det är en last som påverkar geometrin naturligtvis, och vi håller fast den, och däremellan så har vi då vår elementmodell. Och nu när vi har en enskild geometri så kommer det att bli lite fler resonemang just kring att hålla fast geometrin. Och då kan vi påminna oss lite grann om vad hålla fastet betyder, och det är för solidelement. Finns det då alltså tre frihetsgrader i varje nod, och då kan vi tänka oss att det har med förskjutning att göra. Och det är x, y och z, och enheten skulle mycket väl kunna vara en längdenhet, i det här fallet millimeter. Och vi kan i det globala koordinatsystemet berätta hur den får förskjuta sig, eller så kan vi berätta det relativt någon geometri. Och då kan det antingen vara en yta eller en kant, eller kan det vara någon referensgeometri som vi använder för att beskriva hur den här geometrin får röra sig. Och tittar vi då på handtaget så har vi ju typiskt några ytor som ska hållas fast på ett eller annat sätt. Och som ni ser på den här bilden så har jag lagt till lite geometri i form av axlar, referensgeometri typen axlar. Och i det här fallet så ser ni att jag har valt, eller just för den här låsningen, det här bakre lite större hålet. Kan man tänka sig att eftersom vi nu inte har den här geometrin som då är den här bygeln som faktiskt kommer att utsättas för mest last, så kommer vi då behöva ha någonting som beskriver den bygeln. Och i det här fallet så låter jag den här axeln, axis 4, tillsammans med hålet och lite riktningar ge mig någonting som i väldigt stor utsträckning fungerar som den här axeln. Men då ska man inte glömma bort att nu har vi sagt till att elasticiteten i axeln, eller elasticiteten i den här bygeln, den är ju ingen alls nu, eftersom vi har sagt att hålet borta till höger inte får flytta sig. Och då kan man titta på vad som händer i dialogen. Om vi då väljer axeln som en referens, vi väljer den bakre ytan som det som ska hållas fast. Och sen väljer vi att den får inte flytta sig ut bort ifrån centrumaxeln. Och den får heller inte flytta sig i sidled, alltså längs med centrumaxeln. Däremot får den rotera runt centrumaxeln. Så de här siffrorna vi skriver här, 0 mm, det betyder alltså att den inte får flytta sig alls. Den får flytta sig 0 mm, det vill säga inte alls då. Bakre ytan i förhållande till axel 4 får inte flytta sig i sidled eller i längsled, men den får rotera. Likadant de främre hålen, om vi nu kallar det här för de främre hålen. Face 1, face 2, runt en axel, och det är centrumaxeln på hålet, får de inte förskjuta sig. De får rotera, men de får inte flytta sig axiellt. Så då har vi låst fast den på ett sånt sätt så att den i någon slags utsträckning beter sig som om det hade funnits fler geometrier runt omkring. Lasten
är ju såklart, som vi sa tidigare, på handtagets ja, tjockare del här uppe där man ska trycka. Den är neråt och den är också då relativt någonting. Antingen så har vi satt en relativt ja, någon global axel, eller så kan vi sätta den relativt någon kant. Och då ser ni att jag har valt en kant för att sätta ut riktningen då. Och det ni ser på bilden nu, om ni är lite uppmärksamma, så är det gröna pilar här istället. Vi väljer tillbaka till den andra bilden. Lila pilar, och de har vi vant oss vid att det är en last. Lila pilar, en last. Hoppla. Gröna pilar har vi då vant oss vid att det är förskjutning. Och då kan man fråga sig, vad har det här att göra? Vi sa ju att vi skulle sätta dit en last neråt här. Och då kommer ni att kunna se framöver nu att för att belasta en sån här geometri så kan vi antingen lägga på en last, si och så många newton eller något tryck över några ytor. Och den kraften kommer då att leda till en deformation. Den kommer att flytta det här handtaget neråt lite grann, och det i sin tur kommer då tillsammans med elementmodellen och de här hålla fast den att ge någon slags deformation och i sin tur någon spänningar. Och då kan man tänka sig lite grann, men om jag inte vet lasten, vad kan jag göra då? Ja, du kan ha en uppfattning om hur stor deformationen är i det området som lasten kommer angripa. Och istället ange det som ja, last. Så vi kan alltså lägga på en förskjutning på en yta. Och då ser ni att då har vi använt begreppet fixture, precis som om vi skulle låsa fast den. Vi har sagt referensgeometri och vi har sagt vilken yta det är vi avser att flytta. Vi har sagt i vilken riktning. Men sen har vi bara berättat att den får, ja det är inte rätt att säga så, egentligen den ska flytta sig. Och i det här fallet väldigt lite, 0,1 mm neråt. Den ska flytta sig 0,1 mm neråt. Så vi tvingar ner den en tiondels millimeter och frågar systemet, vad innebär det? Hur mycket behöver ni hålla emot i resten av geometrin? Så antingen lägger ni på lasten och vet hur mycket last det är. Eller har ni en uppfattning om hur stor deformationen är eller hur stor deformationen får bli. Och sen så lägger ni dit deformationen, så att säga, förskjutningen som en last. Vi kikar på det här i SolidWorks och trycker lite på knapparna där så att vi kan lite lättare komma ihåg vad vi pratar om. Då har vi kommit in till SolidWorks istället och ska kika lite grann på hur det görs i verkligheten och på riktigt det här. Jag har startat parten naturligtvis, jag har gått in, lagt till simulation, jag har kommit hit och sagt att jag vill göra en study. Vi har möjlighet att namnge studien precis som vi har tittat på tidigare. Och vi kan välja statiskt linjär analys, det har vi också valt varje gång. Då är vi här. Då är den gul nu som det var tidigare, och tittar vi i vår struktur till vänster här så börjar vi lära oss att finns det ingen grön bock vid respektive station här, så är det någonting som vi behöver göra. Då behöver vi högerklicka på den och säga lägg till material, och är det så att vi inte gör det så får vi en tillsägelse om att vi ska göra det. Något material här, och då kommer ni att kunna konstatera att det finns ganska många material att välja på, och vill ni ha ytterligare material så kan ni lägga till egna materialdatabaser, och det kan vi vara behjälpliga med de gånger som ni saknar och inte riktigt hittar. Vi tar ett SolidWorks standardmaterial på det viset. Då har vi material. Då ser ni att vi har fixtures som vi måste hantera, precis som vi pratade om tidigare. Vi högerklickar på den och säger lägg till någon slags fixture, och vi pratade om att man kan säga fixed, då sitter den helt och hållet fast, eller man kan säga advanced fixtures, då har man möjlighet att definiera de här riktningarna för att hålla fast. Och då kommer ni upptäcka att oberoende av vad ni väljer här så kommer ni i stort sett till samma dialog. Väljer jag advanced fixtures här så har jag fortfarande mina standard låsnings knappar tillgängliga under standard. Och då vet vi också, som vi har pratat om några gånger nu, att det enda vi gör nu det är att hantera de här tre riktningarna, de tre frihetsgraderna som då finns på varje nod i solidelementen.
Då börjar vi lite grann här, zooma in, och då sa vi att den bakre ytan skulle då vara låst på ett sådant sätt så att den kan rotera kring axel 4. Men den får inte flytta sig vare sig axiellt eller ja, radiellt ifrån den axeln, och då blir det referensgeometri. Vilken geometri vill vi låsa fast? Då är det den här, och då ska vi också komma ihåg att det vi gör nu är att vi berättar för elementmodellen, den som vi ännu egentligen inte har, men vi berättar för vår kommande elementmodell att de noderna som hamnar på den här ytan, de ska påverkas av det som vi nu sätter upp. Vi säger att vår axel här framme ska vara vår referensgeometri, och vi berättar för den att den får inte flytta sig bort ifrån axeln, inte radiellt, och den får heller inte flytta sig axiellt. Då ser vi att vi får pilar i den här geometrin som pekar i olika riktningar. Då är vi nöjda med det. Nu nämnde jag någon gång, när ni sitter här nu och ska göra väldigt många sådana här låsningar kors och tvärs, så kan ju ett alternativ vara att ni säger grön bock på det här, acceptera kommandot, gå ur, bara för att egentligen starta kommandot en gång till. Och när ni gjort det några gånger och tröttnat på det, så kan ni trycka ner den här keep visible, den här pilen eller häftstiftet. Det är ett sådant vanligt Windows, häfta fast häftstift. För säger man nu grön bock, så töms hela dialogen. I stort sett. Nu är det bra att den har behållit lite information, för det är inte så sällan man ska göra samma sak en gång till. Nu är det de här två ytorna, den ytan relativt den axeln. Och sen är det samma sak vi vill göra. De ska få rotera, det vill säga den låsningen ska vara inte låsning. Låsning axiellt och radiellt. Bra. Nu måste man ta bort den här nålen för att så att säga komma ur det här kommandot. Så. Då har vi låst den på de ställena som vi ska låsa dem för att få någonting som i någon slags utsträckning motsvarar vår bygel, den som då inte finns nu. Den ska vi ha en last, vi ska ha en external loads, en force på någonting. Den här, och då ser ni att alternativet SolidWorks gissar på är att krafterna ska vara normalt mot den ytan vi pekar på. Vill vi inte ha det, så väljer vi istället relativt någonting. Ett plan eller en axel. I det här fallet kan man tänka sig att man väljer en geometridel. Konstaterar att det blev på fel håll, trycker på reverse direction och skriver någonting. Säg 20 kilo, 200 newton kan väl vara något man kan tänka sig och orka trycka till med där. Var lite uppmärksamma på per item här. Det vill säga, väljer ni flera ytor så ska ni vara uppmärksamma på vad det är ni anger för någonting. Säger man per item och 200, så blir det alltså 200 gånger antalet ytor som man faktiskt pekar på. Så, då har vi en last där. Vi har en modell. Vad saknar vi? Vi saknar vår elementmodell. Och då kommer ni också kunna konstatera att om man bara kör igång körningen, så kommer systemet att bygga en elementmodell. Men eftersom vi nu har varit lite om oss och kring oss och pratat fram och tillbaka, och vi vill nu göra ett test. Hur gör man då när man gör ett test för att SolidWorks Simulation ska gå så fort som möjligt? Då säger man Create Mesh. Man väljer Advanced, Draft Quality, och sen gör man en provocerande grov. Vi kan om vi vill för att få lite mer förståndigt eller lite mer anpassat elementnät välja kurvaturbaserad mesh, för då kommer den att känna av när den passerar små eller större krökningar och göra någonting av det. Har vi nu valt väldigt grovt elementnät, så kommer vi nog inte att se så mycket av det i alla fall. Sådär. Då tittar vi på modell och konstaterar att det finns åtminstone en elementmodell nu. Men med den känslan vi börjar få för elementmodell kan vi också konstatera att lite grovt elementnät, men det bör fungera, annars får vi bli tillsagda om det, bara för att kolla om den överhuvudtaget går att lösa. Och det förefaller ni gå att göra. Det verkar rätt okej det här. Den rör sig neråt, och för att då titta på att det blev rätt, så kan man animera den. Man kan animera den lite saktare. Och vill ni att det här ska se ännu lite mer så att säga mjukt och behagligt ut, då kan ni stoppa animeringen, välja flera bilder och sen köra igång den igen. För då blir det många fler bilder under den här under rörelsen, och då ser det lite mindre stressigt ut det här. Så här. Det kan hjälpa till bara för att bilda sig en uppfattning om man tror att den rör sig på rätt sätt. Och det kan man väl tycka att den gjorde nu då.
Det vi däremot rimligen ska konstatera och reflektera och reagera på här är att vi har väldigt stora skillnader i närliggande element. Och då vet vi precis hur man gör med det. Man högerklickar på Create Mesh och så får man reda på att resultaten kommer nu att fördärvas. Yes, det är OK för oss. Och det första man kan tänka sig göra är att slå bort den här Draft Quality så att vi får en nod till på elementsidan. Vi kan behålla en grov elementmodell och sen kan vi välja att bara köra den igen. Tittar man nu på elementen så ska de inte vara flera, men det ska finnas en nod till på mitten på dem. Och det kan vi se lite grann här, för vi kan ana oss till att elementmodellen följer innerradien på hålet nu på ett annat sätt. Och så kör vi den igen. Då ska det ta en aning längre tid, men det är fortfarande bara en gnutta. Och det vi kan konstatera nu, och du säger jag det utan att ni kanske såg det, det stod ungefär 40 megapascal här tidigare. Nu står det 80. Så ni ska vara väldigt försiktiga med de här överstyva draftkvalitetselementen. Ni ska bara använda dem för att konstatera om elementen eller om modellen fungerar eller inte. Sen har jag sagt någon gång också, och det gäller fortfarande, att resultat som sitter på en nod som är fastlåst i någon riktning, det kommer att vara lite märkliga resultat. För den är tillsagd att bete sig på ett sätt som den inte egentligen kan bete sig. Så att det här resultatet ska vi nog vara lite kritiska kring och tolka. Och det är just en sån effekt vi får när vi låser fast geometrier då vi inte har vår sammanställning tillgänglig. För det här hålet kommer ju att röra sig lite grann åt olika håll beroende på vad den utsätts för. Det kommer inte att vara så stilla som vi har sagt att det ska vara. Så här ser vi ett fel som är kopplat till att vi... Det är inte fel, men det är fel utifrån vad vi vill ha reda på. Just det. Vill vi nu göra lite mer kring den här, så kan vi göra två saker. Det ena är att vi kan prova att ta bort den här lasten. Eller vi skulle kunna titta på ungefär vad det blir för deformation där uppe. Hur mycket flyttar sig det här handtaget neråt nu ungefär? Det flyttar sig i storleksordningen längst ut där 0,3 mm. Och lite längre in så är det betydligt mindre, då är det 0,09 storleksordningen. Och vill man ha lite mer exakta värden än det här gröna och röda här, då finns det ett verktyg som heter Probe. Det ser ut som en sån här liten pipett. Så då kan vi gå och peka på geometrin och ta värdet där. 0,19, 0,2, 0,3 och 0, någonting annat där borta då. Så med pipetten så kan vi samla ihop lite information antingen längs en rad med noder, eller kan vi peka på de här, då är det nordens nummer och var någonstans den är och så vidare då. Då står det att vi har fått en förskjutning, och då står det någon märklig enhet här som det är så URS, resulterande deformation. Och det är då alla förskjutningsriktningarna i någon slags sammanslaget medelvärdesriktning det här då. Vill vi bryta ner vilket resultat nu än är till sina olika beståndsdelar, så ska ni veta att om ni högerklickar på resultatfoldern så kan ni välja andra resultatplottar. Och tittar vi på en displacement-plott och så väljer vi rullgardinsmenyn här i Y-led. För det är den komponenten som vi egentligen är lite intresserade av nu. Och nu tittar jag på koordinatsystemet här nere för att påminna mig om vilket som är X, Y och Z. Y-led. I millimeter, ja. Då får vi se så här då. Då får vi se att i Y-led är, och då får vi dessutom veta riktningen här. I Y-led är förskjutningen 0,3, och det är naturligtvis i stort sett precis samma sak, för den flyttade sig inte i mycket annat än Y-led. Men det här är åtminstone i det avsnittet som vi är ute efter nu, mera rätt. Då står det 0,12 där, 0,157 och 0,1 ena med det andra. Och väljer vi istället att säga on selected entity, så kan vi peka på hela den här ytan, update, och sen får vi ett average. 0,21 mm i medelvärde har den flyttat sig neråt. 0,2 mm neråt. Ja, då vet vi det. Då kan vi experimentera lite grann och se vad vi får för resultat om vi istället gör så att vi tar bort den här lasten. Nu kommer det inte bli exakt likadant här. Jag vill ta bort den, ja. Och istället lägger dit en fixture. Advanced. Den ytan.
i förhållande till toppplanet neråt 0,2. Ja. Reverse direction tänkte jag mig. Och sen tänkte jag mig 0,2, inte 0. 0,2. Sådär va. Då har vi sagt till, hela den ytan ska flyttas i 0,2 mm neråt. Nu gjorde den ju inte det i verkligheten, så det här kommer inte bli riktigt samma sak. Men vi kan i alla fall se att vi får en modell som vi nu kan lösa bara med, och då ser ni att det blev lite annorlunda. För det blev mer deformation än vad vi egentligen hade sagt till, om vi skulle kanske snarare tryckt längst ut med 0, någonting millimeter. Men nu har vi en modell som inte har någon last, men den har sina deformationer och spänningar. Och spänningar pratar vi lite grann varje gång. Vad är det vi ser här ute? Det är von Mises effektivspänningar. Von Mises effektivspänningar är en slags tredimensionell Pythagoras-sats av huvudspänningarna i den här modellen. Och då kan man reflektera lite grann över att 0,002 ska föreställa vara den minsta, den lägsta spänningen i den här modellen. Och det låter väl som att det någonstans måste det vara noll. Men det är också rimligt att tro att någonstans så är det tryckspänningar. Det är inte rimligt att tro att det bara är dragspänningar i den här. Och hur får man då se de här spänningarna med sina komponenter och sin storlek? Jo, det får man att genom att göra en ny spänningsplott som inte är von Mises effektiv spänning, utan de tre komponenterna, de tre av de sex komponenterna, man ska gå till Peter, men vi nöjer oss med de här spänningskomponenterna, eller drag- och tryckspänningskomponenterna. Och då har vi huvudspänning 1, 2 och 3. Och ni ska titta på alla dem. För att de har riktningar. Tittar vi på den, editera utseendet på den, så kan vi säga advanced, och vi kan säga visa dem som vektorer eller som pilar istället. Och sen tittar vi lite grann inåt här. Då får vi se riktningen på spänningarna istället för bara den här färgkodningen som säger att de är höga. Och då kan vi börja tänka tanken att ja, men okej, nu börjar det faktiskt verka lite mer troligt det här då, att det är dragspänningar. Och det är lite tryckspänningar. Ni ser att det går från minus till plus. Och sen så, dels kan man läsa lite grann i andra kanaler kring det här, men sen kan ni också nöja er i stor utsträckning med att titta på de tre huvudspänningarna och konstatera att huvudspänning 1, P1, i allmänhet är den som är allra högst, och det är dragspänningarna som vi ska vara mest bekymrade kring. Stressplott och nu tror jag att jag tog 3 istället för 2 där, men sådär. 1, 2 och 2 en gång till. 3 skulle det vara. Topp. 3 är i allmänhet höga, är hög mellan tryckspänningarna, och det var ungefär det vi fick här också nu. Men då har vi om igen lite väl grovt elementnät här, och så vi har en lite för styv modell, och då vet ni att då kan ni antingen själv göra nya element genom att säga apply mesh control, peka var ni vill ha finare element, göra, ja, varför inte, väldigt fina element där, och berätta för systemet att nästa element efter det att ni har gjort ett element som har storleksordningen 1 mm elementsida eller elementstorlek, så ska nästa element efter det bli 1,5 gång så stor som det. Och elementet därpå ska bli 1,5 gång så stor som det. Och det är defaultvärdet, och det kan man låta vara så där. Och sen löser vi den igen. Och så får vi lite annat resultat, och vi får en lite finare fördelning. Men vi ser att det här området med höga spänningar blir lite mindre nu. Men det är fortfarande höga spänningar där. Och då sa vi också att om jag ska vara lite petig, så ska man visa elementmodellen tillsammans med sina resultat, bara för att visa att jag har faktiskt tänkt på det här med fina element där det är högre spänningar. Och vill man sen som avslutning
göra det här lite automatiskt så kommer ni ihåg att man kan högerklicka på Studyn, välja Properties, Adaptiv, H-adaptiv, låta default vara som det är tills dess att man har läst igenom och Run. Då kör den en gång till och känner sig sen nöjd med det. Och då får vi en elementmodell som är ytterligare lite förfinad, lite här och där. Och kan börja känna oss ganska bekväma med resultatet. Nu är vi rätt nära vad vi kan komma med beräkningsmodellen. Nästa vecka ska vi ta och titta på handtaget i en sammanställning istället. Och det här är det handtaget som ni fick mejlat lite tidigare. Och det finns också möjlighet att be om det via oss på supporten. För er som inte har det. Då hoppar vi tillbaka till våra bilder en liten stund. Då avslutar vi lite igen med att om igen påminna oss om och vara uppmärksamma på hur geometrin faktiskt deformeras när vi lägger på den lasten vi har. Titta på det, var lite kritiska och bestämmer för ifall deformationen är sådan som ni hade tänkt er. Låsningarna är, som vi har sagt flera gånger nu, noderna som ligger på den ytan som ni har pekat på. Vi har våra tre frihetsgrader och vi kan låsa en, två eller allihopa i de riktningarna som våra referensgeometrier som vi väljer då pekar på. Nästa vecka ska vi titta på hur vi skulle kunna lösa det här i en sammanställning istället. Och tills dess så får ni plocka lite själva, kontakta oss på supporten om det skulle vara så eller via någon annan lämplig kanal komma i kontakt med oss här på Solid Engineer. Då får vi tacka så mycket för er uppmärksamhet och er tid och så hörs vi igen vid nästa tillfälle. Tack så mycket!